is han var ute backen. Vad fan, inte starta, inte Kasper. Inte fyr. Jag har uppgraderat kom. Det är 4K som är den. Vi tar över! Bra! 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 B
med så. Vadå? Ja, ja! Kör! Mamma! Ja, ja!
att lugna ner spelet nu. Det är jättestressigt. Ja!
Hey, Ryan,
Varsin!
Mycket bra, frispark Marcus! Ja, bara du, okej? Hela vägen fram nu, Noah. Allihopa, tryck på hela vägen fram till mållinjen. Gå på retur den här gången! Lägg upp!
Så det är då kostar det pengar.